Skepp ohoj, alla stekhjälpslovers. Välkomna till ännu ett avsnitt med mig, Kapten Mat och kamerakvinnan. Tjena, tjena. Idag så ska vi laga friterad kyckling på steken. Vi var förbi en snabbmatsrestaurang i Göteborg och handlade med oss en 12-pack kyckling i en sån här papperslåda. Och sen så åkte vi förbi butiken här hemma i Elstada och så köpte vi exakt likadana kycklingklubbor. Och så tänkte vi, kan vi laga detta på stekhällen och det blir kanske till och med godare, det kanske blir billigare och kanske mer näringsrikt och mättande och så vidare. Vi har snokat reda på originalreceptet, ja nästan i varje fall, och ett tillvägagångssätt här som vi tror att är nyckeln till någonting som ska slut originalet här. Nej, men jag tänker vi har mycket jobb framför oss och ja. Det är väl lika bra att köra igång direkt. Här har jag vetemjöl. Jag lägger ut alla recept och vikter och mått och sånt sen också. Så kan ni titta på det, så kan ni göra detta hemma. Så, om det blir gott naturligt. Ja, precis. Det vet ju vi inte. Nej, vi får säga gör det hemma eller gör det inte hemma. Ja, precis. Men här har jag i varje fall en kryddblandning med timjan, det är oregano, vitlökssalt, det är sellerisalt, paprikapulver. Vad är det mer? Ingefära. Vitlökssalt. Ja. Det är massa god saker. Det blandar jag i mjölet här. Självklart, så när det handlar om kyckling så är ju hygienen A och O. Och en sån här förpackning med 2, 4, 6, 8, 10, 11 stycken kostar 55 kronor. Ska vi se om det blir bättre än de här 12 bitarna som vi har köpt för 300 spänn. Sen en så här konstig grej som de gjorde. Vi har ju screenat av YouTube och vi har tittat. Vi har frågat en så här chatt, GPD eller vad de heter. Och kollat. AI har vi snackat med. AI heter de, ja. Och då sätter de ner det i vatten. Och det är ju lite mysko, kan jag tycka. Det känns som att mjölet rinner av. Ja. Ställer de det åt sidan och så får de ligga där och skämmas lite grann och så ska jag börja med en coleslaw. Och en coleslaw så är det kål, därav namnet. Och jag tar en spetskål och så även en rödkål också. Kål är ju så där supernyttigt, så det är alltid gott att ha hemma i kylen lite kål. Man vet aldrig när man behöver lite kål. Kålsoppa är bra. Det är grejer det. Och där tar jag ett par med stänger bara med den vårlöken, eller salladslök får man väl säga när det är höst. Sen har jag rivit ner morötterna, lite rödkål och spetskål. Så sätter jag över lite vittvinsvinäger
som jag ska massera in här, så ska det få dra till sig lite grann innan jag tillsätter majonnäs och senapen. Får jag bjuda på ett glas vin? Åh, så gärna, så gärna. Lite Ruppersberg. Det var ju lite roligt för vi var handlare på bolaget nu precis innan vi skulle börja spela in. Jo, till kycklingen då. Våra KFC-imitationer, eller vad ska jag kalla det, eller originaler. Så jag hittade en Ruppersberger, en Riesling, en lite torrare tysk Riesling. Kommer du ihåg det, kommer att kvinnan? Det var den du drack när vi spelade in Medvarblom. Skojar du eller? Nej, fast då drack du den på en liten tetra. Oh. Här kommer den i flaska, vet du, organic. Härligt. Inte alls, så det kostar väl 80-90 spänn eller någonting. Sen så har vi här. Vi ska ju spela in fläskfilé med gorgonzola-sås. Hittar en Beaujolais Villages, eller vad den nu kan äta. Jag vet inte, jag är inte så bra på franska. Men den är riktigt fin. Den drack vi på Draken, kommer du ihåg den? Oh, ja. Du menar inte detta? Nej, men jag tror att det var den i varje fall. Det var ju en riktig magic moment, alltså. Rätt bra vin. Ja. Mm. Och den drack vi till en anka som Erik Videgård trancherade upp vid bordet. Och han flamberade och allting och pressade. Mm. Och jag kommer inte ihåg allt han gjorde. Det var bara så mycket vin. Sen var det väldigt kunnig kille inne på bolaget. Finns det så här nysläpp då? Som är väldigt intressant. Jag frågade honom, har du någonting riktigt gott sådär och, som har kommit in? Så det var en massa släpp nu i fredags tydligen. Här är en Nebbiolo. Som tydligen ska vara någonting riktigt trevligt. Eller alla de här vinerna är ju bra. Heter Nebbiolo tror jag. Jag vet inte. Det låter bra. Ja. Och sen hittar jag denna klassiska som också släpptes fredags, en Chianti Classico. Och ni ser den här tuppen där uppe också. Och då så, är det ju på riktigt. Ja, då är det på riktigt. För alla riktiga Chianti-viner, de har ju den där tuppen när det är lite ordning och reda på dem då. Mm. Så att en vanlig enkel måndag på Systembolaget. Så att, nej men jag packar in dem i bakluckan och så drar vi vidare. Ska vi hem till våran KFC-kyckling här. Mm. Och jag ska nog fiska upp någon liten kall öl till det också. Så att vi ses. Varmt vin, det är ju inte så roligt kanske. Så att, men jag stoppar in den i frysen. Och där låg den i 2 timmar. Och när jag tog ut den så tänkte jag att det där var inte så bra faktiskt. För det var ganska nära att det såg ut som att den skulle börja frysa. Så, Ruppersberg, kanske lite för mycket i det glaset där. Men det har du, varsågod. När du säger att du stoppade in flaskan i frysen, nu var det ju länge sedan, men det har hänt några gånger förr i tiden. Har hänt. Några champagneflaskor och sådär. Några champagneflaskor, dagen efter så öppnar man frysen. Man ska ta lite glass när man sitter och tittar på någon film eller någonting. Ja, efter nyår, kommer jag ihåg att det var. Amen. Och så öppnar man frysen så är det en helt spräckt rosa champagne, kommer jag ihåg att det var. Till mig så blir det en fjälldimma, Sälens fjällbryggeri. Ska vi se vad Sälenborna har hittat på här. Skål, kommer kvinnan. Skål. Skål. Den var riktigt trevlig. Oj. Mycket fruktig och god. Det är nästan lite IPA-aktigt det här. Det är en humlearomatisk New England IPA med mild bäska och toner av tropisk frukt. Ja, vad gott att de skrev ut det, för det var precis vad jag tänkte att det var. Man känner väldigt fruktig och god, lite grape. Jag tycker att vi... Det var bra. Den var bra, ja. Riktigt, riktigt trevlig vara. Mm. Vad tycker du vi ska göra? Nej, men innan ska vi fritera kyckling? Nej, utan innan du tog den andra klungan så tänkte jag att vi skulle skåla för helgen. Ja, men det gör vi, för den ska gå upp lite grann i värme där. Absolut, vilken helg vi har haft. Vi har varit på Visingsö i helgen. Ett evenemang som vi la ut i maj månad.
Vi bokade upp hela hotellet, 50 stycken dubbelrum. Och glada i hågen så kom det nästan 100 Stekels lovers på lördagen. Förväntansfulla fina Stekels lovers. Alla gäster, ni gjorde våran dag, ni gjorde ju hela den här dagen till magisk, så att vi blev otroligt inspirerade att fortsätta också och fortsätta göra såna här event. Absolut, ja. Och vilken samarbetspartner, ja, Hotell Visingsö, jag säger bara det. Ja, ska ni ut på Visingsö, besök dem och bo där, stanna där en natt, det är ett sagolikt ställe. Ja, ja. Det är enkelt och det är rent, men det är ordning och reda, bra frukost och bra, om ni ska äta mat på kvällen också, ett riktigt bra kök är det. Ja. Till mycket facila priser får man säga. Ja, det är det ju verkligen. Och jag skulle precis säga, alltså jag tänker så här, det är ju inget lyxhotellrum, är det ju verkligen inte. Men det är rent och det är fräscht. Ja. Och sen, men sen är atmosfären så underbar, det är så tyst och lugnt och precis som du säger, restaurangen är ju magisk. Med den här gammaldags inredningen och man sitter där med vita linnedukar och nej, det är så bra va? Och frukosten. Servicen. Ja. Ja. Alltså helt fantastiskt. Åk dit bara. Ja. Men vi, som du var inne på där, vi ska ju göra fler sådana här event. Ja. Och det skulle vara kul att komma uppåt till något hotell i norra Sverige skulle jag vilja komma upp till. Jag skulle komma upp till, säg kanske Gävle eller Sandviken eller någonstans uppåt Ångermanland någonstans. Något sådär gammalt gott hotell och göra samma grej på. Precis, och det här är ju faktiskt ganska bra tips då, för att det är ju många som har hotell och, så, och anläggningar och sådana utflyktsmål som har sin högsäsong under somrarna. Och sen kommer hösten och då är lågsäsong, men då är det ju perfekt att göra ett sånt här event. Lite mer isolerat kanske till någon som kommer dit och att man gör en aktivitet av det helt enkelt. Absolut. Mm. Och med det sagt så börjar det hända grejer. Har ni något gott hotell uppåt i norra Sverige? Kontakta kaptenen eller kamerakvinnan. Du håller det, det är så bra. Ja, jag håller det, men det går, det går ju att ringa kaptenen också. Men skicka till mig också, det går jättebra. Så. Här har vi en majonnäs. Och dijonsenap. Och innan jag blandar det så vänder jag dem här.
nymalen svartpeppar. Det är så gott det är. Som ni ser, vi behöver inte hälla i så där mycket olja så att det täcker dem, utan vi vänder dem bara. Det här, man hör att det är som perfekt temperatur när det friterar sig. Och så ryker inte så där för mycket heller, utan det är verkligen den idealiska temperaturen. Och nu har jag en här, den är 67 grader. Och kycklingen ska ju i varje fall upp till, ja, jag skulle nog vilja säga 70-72 grader. Och det är ingenting man skojar om, utan det är superviktigt att kycklingen är kommit upp i en temperatur så att det dödar bakterierna. Det finns ju farliga bakterier i kyckling, definitivt. Men då kan man selektera de här lite mindre så man känner att de är klara. Kan man ta upp sen, men säger ju ingenting om de går upp till 75 grader. Det är, jag tror de här KFC-kycklingbitarna där, de har ju säkert varit uppe och spasserat runt 80 säkert. För de vill ju inte åka på någonting. Nej, verkligen inte. Men om man ser den här lilla till exempel, sticker i den. Ja då, de är fina. Fina som snus. Och översta ringen har jag stängt av. Så jag lägger upp den där. Men de här kommer jag beteckna som fina så. Jag är så nyfiken på att smaka dem. Ja. Alltså. Jag tar min mick här så ska vi höra här. Sen om det är bättre än de vi har köpt, det vet ju vi inte. Nej, men det ska bli oerhört spännande att testa ja. Det. Okay. Och nu är det dags för uppläggning. Eller plejtning som de säger, har du hört det? De säger nu ska vi plejta, säger många. Ja, men du vet, den gamla skolan. Då ja, men vi är ju lite gammalmodiga ibland, ja. Så då, vi säger uppläggning. Så min kära, ja. Nu är det snabbmat, kyckling snabbmat på riktigt. Snabbmat på riktigt. Får vi hoppas i varje fall. Ja, hej! Ja, vad trevligt. Ja. Ja. Jag är så nyfiken på detta. Ja, verkligen. Ja. Och som jag, alltså de här har ju legat en stund. Det är ju inte, ja, nej. Så det måste vi ha i åtanke. Ja, så. Nej, men det får vi, ja, det får vi leva balansera. Med. Men de här är ju på riktigt. Det vattnas i munnen. Nu börjar snålvattnet där. Ja, verkligen. Ja. Och detta är till coleslawen där. Ja, nice. Och där har vi lite dipsås och sånt där också. Så att, jag vet inte vad. Får man be om lite vin till? Ja, ursäkta. Jag har jobbat inom servicebranschen i hela mitt liv. Men ändå så... När jag har gäster på kanalen som när Edvard kommer och så när du kommer och sådär. Så, nej, men det är sällan så, du missar. Så missar jag. Ja, men jag känner ibland. Det är sällan du missar. Ja, nej, men nu måste vi hugga i här. Det här är ju så... Vilken börjar man med då? Nej, men alltså jag tycker nog vi börjar med originalet. Ja. Känner jag. Mm. Rent spontant. Mm. Mm.
Alltså torr då, extremt torr, men inte så mycket smak. Nej. För att när vi började, när vi började söka efter recept då, så pratade de om att det skulle vara så himla hemligt det här receptet. Aa. Med 11 olika örter. Men så fantastiskt mycket var det väl inte där? Nej. Nej, jag hade en högre förväntan. Mm. Vi skålar neutralisera lite grann innan så. Skål. Ja, det är så bra. Ruppersberg. Ja. Då provar vi en. Och nu tror alla ni där hemma att vi kommer säga, vad gott. Men det vet ju vi inte. Ja, men det vet vi faktiskt inte. Det vet vi inte. Nej. Oj, oj. Ja. Alltså nyfriterat. Första tog jag, så man kände så här saften liksom. Oj, oj, oj. Det bara smälter. Kolla här. Det bara smälter. Faller ju isär. Nej, alltså det är som natt och dag. Men vi kan inte säga att det blir helt jämförbart heller. Det går inte, för det där absolut är iskallt. Inte. Det är vilket friterat som helst, är inte gott. Nej. Men de här tror jag faktiskt skulle vara goda, kalla. Men den här kryddblandningen var ju världsklass. Ja. Världsklass. Riktigt, riktigt bra. Oj. Alltså jag är överraskad. Ja, jag med. Jag med. Och kolla, det bara faller liksom. Inte så där fett heller, utan nej, den känns fräsch. Utan detta har ju då tillrätts i olja, men det betyder ju inte liksom att det är intryckt olja i köttet, utan det är ju klart att det sitter i själva friteringen. Det här är ju väldigt kompakt liksom. Det känner man ju direkt. Nu måste jag smaka på mitt recept på coleslaw här, skulle vi säga. Nej, men bra. Jätte. Och här känner man vinägen, vet. Vad trevligt. Jag skulle gå i någon lite mer krydda också som bryter av det. Ja. Prismässigt 300 spänn för de här. 10 spänn styck för de här exklusiva såserna. Ja. Sen kostar de här 11, kostar ju då 55 spänn. Men sen tillkommer givetvis kryddor, olja och lite grann sådär. Beroende på om man sparar oljan och sådär till framtida bruk. Så är det. Och så lite gasol kostar givetvis och sådär också. Ja. Så att, men det är i varje fall hur man än vänder och vrider på det, så är det halva priset. 100%. Ja. Eller hur? Ja, verkligen. Ja. Och om man ska ta denna jämförelsen här, så är det 100% bättre. Ja, 100% bättre. Ja. Det är inget snack om det. Men vi skulle, precis när vi hade handlat dem i Göteborg, när vi gick ut där vid Östra Landgatan, då skulle vi rycka upp den i lådan och äta. Men handen på hjärtat. För det är väl ändå så att ofta så är hemlagat, så är det ju, det är bättre. Det bara är så. Och ni såg hur enkelt det här var. Alltså det var ju super. Jag var så imponerad. Det bara. Ja. Lätt. Ja. Lite mjöl och lite kryddor. Ja. Lite vatten och olja. Mm. That's it. Mm. Och sen ska du slå upp en coleslaw. Absolut. Om man nu vill. Och har ni ingen stekel, så friterar det inne på spisen i en kastrull. Hur enkelt som helst. Och inte för varm olja, utan låt den ligga 165, max 170. Låt den ligga där puttra, som i detta fallet. Nu har jag inte exakt hur länge det var, men det kanske var en max 10 minuter var det. 8-10 minuter kanske. Och så vänder de ibland då. Ja. Så att det här är riktigt gott i stekel. Ja. Och stekelslovers skulle kuppa nu igen. Nej, det skulle inte. Nej, jag skulle visst inte kuppa idag. Vi kuppat det. Jo, förresten, jag kan säga till, vi har ju ett, vi ska ut till Visingsö igen på lördag. Jag tror att det finns något rum kvar. Så om ni har väggen, eller om ni inte har någonting att göra i helgen, så boka upp ett dubbelrum på Visingsö. Så ses vi där.
kommer inte att ångra dig. Nej, det är absolut så är det, inte. Nej, det är magiskt, verkligen. Det kan vi verkligen gå i god för. Ja. Eller alla de gästerna som har varit där under helgen kan gå i god för det. Mm. Och tack alla goda gäster som var där under helgen och förgyllde våran dag. Magiskt, magiskt. Nej, nu ska vi fortsätta äta här. Ja, jättegärna. Mm. Mm. Ja. Men de där får katten. Ja, de får katten eller... Eller någon annan. Någon annan. Ungdomen kanske. Men de ska ätas upp i varje fall. Det är bara mikrar dem eller någonting. Skeppoj, alla stekhetslovers. Tack för att ni har tittat. Ni är helt underbara. Ja. Och så ses vi nästa vecka igen klockan 16.00 på torsdag. Och då vet vi inte vad det blir. Det vet vi inte. Nej, det vet vi inte. Nej. Men vi vet att det kommer bli något kul. Ja. Det hoppas vi. Och bra och givande. Ja. Ha det gott. Ciao. Ciao. Ciao.